Okej, vi behöver prata om den här hashtag-myten som bara vägrar att dö. Mycket nöje. Hej och välkomna till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media. Om det är första gången du är här så vill jag bara berätta lite kort om mig själv. Jag jobbar som konsult, jag hjälper små och stora företag och jag har en akademisk bakgrund inom marknadsföring. Men min stora passion här i livet, det är YouTube och allting som har att göra med sociala medier, hur man kan nå ut till miljontals människor, och det är det min kanal handlar om. Jag gör såna här tutorials. Jag finns som podcast, jag är även aktiv på Instagram, Twitter, så kolla upp mig där. Jag har till och med börjat med Snapchat. Okej, så dagens video handlar om Instagram. Så för ett tag sedan så hade jag en livestream. Jag har livestream varje tisdag klockan 6 där folk kan ställa frågor, där jag kan kolla på deras kanaler och så. Men en livlig diskussion uppstod och det handlade om hashtags. Och hur hashtags fungerar och hur man ska placera hashtags. Och det var flera i chatten som påpekade att det är väldigt viktigt att inte sätta in hashtaggen i själva caption, det vill säga i själva postbeskrivningen, utan att det är viktigt att man sätter det i kommentarer. För om man inte gör det, då kommer Instagram att typ shadowbanna dig. Och det här är en myt. Det finns inga som helst bevis som stödjer den här myten. Och jag vill prata om det här. Jag vill sätta en spik i kistan för sista gången. Det här är 2019 och folk tror fortfarande på den här gamla skrönan. Jag har hört massor av varianter om det här med hashtags, olika regler om hur många hashtags man kan använda och så vidare. Men det mesta är skrönor, baseras inte på någonting. Så jag ska berätta i dagens video hur det ligger till. Bra va? Okej, så vi börjar med en väldigt viktig poäng här. Hela det här med om man ska skriva det i post eller om man ska skriva det i kommentaren. Så det finns ingen som helst betydelse vad gäller rankning, vad gäller hur många visningar man får. Det är flera influencers som har testat både den ena metoden och den andra metoden. Det har gjorts undersökningar. Så det finns ingen betydelse. Ett annat bevis för detta är att Instagram själva har inte någon officiell ståndpunkt där de säger specifikt du ska inte använda caption för att lägga in hashtags. Plus att, och det här är det absolut viktigaste, fundera lite grann. Hur konstigt vore det om Instagram tyckte att det är okej att kommentera på dina egna poster och smyga in hashtags på det sättet än att bara lägga in dem i en postbeskrivning? Det är en postbeskrivning där du förklarar vad bilden handlar om. Då beskriver du vad det handlar om, du har en artikel och du använder dig av hashtags för att beskriva vilket fakt det ska placera. Hashtags, det är hela poängen med en hashtag. Att det ska hjälpa Instagram att placera dina poster i olika fack så att de visas för rätt människor. Så det, i min mening, jag kan liksom inte se varför någon skulle kunna ens tro att Instagram skulle vara emot att lägga hashtags i postbeskrivningen. Så jag tycker det är fånigt och jag fattar inte att den här myten lever på. I alla fall, jag har också kollat en undersökning där ett gäng influencers som sagt har testat och har både i caption en period och sen ändrat och haft i kommentarer. Och det enda som folk har upptäckt är att du får lite mer engagemang om du faktiskt har dina hashtags i postbeskrivningen. Och jag tycker det låter logiskt faktiskt. För jag tycker återigen att om du klämmer in det i en kommentar, återigen, vi pratar om en kommentar du själv gör på din egen post, så känns det lite mer som att du försöker smyga in någonting. Men återigen, har ingen betydelse om du har där eller där. Det är mer viktigt att du fokuserar på att använda rätt hashtags. Det är mer viktigt att du inte använder för mycket. Återigen, det enda vi vet med helt säkerhet är att du kan inte lägga in mer än 30 stycken hashtags. Och det finns de som menar att du ska inte ligga där på toppen för då kommer Instagram shadowbanna dig och så vidare. Återigen, det finns inga bevis för allt det här. Det är bara en massa myter och skrönor. Men min rekommendation har varit att försöka hålla sig under 10 stycken. Då finns det åtminstone ingen risk att du hamnar i någon slags övergrupp för risk att potentiellt hamna i någon slags shadowbanning. Personligen, jag tror inte på shadowbanning överhuvudtaget. It makes no sense. Vad jag däremot tror på är att jag tror att det är bättre att ha färre än många.
Och jag tror att det är bättre att fokusera på rätt tags än populära tags, okej? Okay? Så när, om ni kollar på mitt Instagram-flöde så ser ni att jag har oftast inte mer än, väldigt sällan jag har mer än 10 stycken. Och då fokuserar jag på hashtags inom samma krets, inom samma område. Jag fokuserar på digitala entreprenörer, svenska influencers, svenska YouTubers, entreprenörskap, företagare, småföretagare. Det är det som är mitt fokus och det är därför jag, mina hashtags brukar reflektera och för det är det mina poster handlar om. Och jag får väldigt bra engagemang för att många av de här hashtaggen, de är korsrelaterade och det bara fundamentalt bygger på min grund på Instagram. Och det är det jag tycker att du också borde göra istället för att fokusera på det här om du ska lägga det i kommentarer eller i caption som egentligen inte har någon betydelse. Så det var egentligen allt jag hade för dagens video. Skriv gärna en kommentar innan, jag har en känsla att jag kommer bli bombarderad av en massa du har helt fel, så där är det inte alls. Alla vet ju att man inte ska sätta det i caption. Yeah. Hitta bevis på det så kan vi diskutera. Jag är jätteöppen för en diskussion om det. Men du kommer inte hitta några bevis. För det finns helt enkelt inga. Det var allt jag hade för idag. Hoppas ni tyckte om den här videon. Och så ses vi i nästa video. På återseende.